Okej, det är Rickard Poker News. Jag sitter här med Mats Ramm som har tagit sig vidare från dag 1A i Las Vegas. Hur känns det, Mats? Det känns bra. Det har varit lite torka här, så det är skönt att få komma vidare till dag 2. Vad är det för ett event då? Det är 1500 OMA med Rebuy, så det är ett rätt... Det är lite speciellt event, för du har alla bracelet-jagare som köper in obegränsat och det slaskar sig vilt, så... Vi som spelar lite tajtare och försiktigare får väl en... Ja, vi har väl ett litet underläge när vi kommer in i turneringen. Okej, men du lyckades hålla dig med det du startade med och spelade lite fint och lugnt i början, så att du lyckades samla på dig mark, eller? Ja, precis. Dels fick jag ett hyfsat lugnt bord, så gick och spela lite. Och sen gäller det rätt mycket. Och man ska inte få panik för att andra större stackar, utan jag har alltid haft okej med marken förhållande till blindsen, och det räcker för mig. Och sen, så länge man inte tittar på average och andras marker, så är det bara att jobba vidare istället. Så hur mycket har du nu när du börjar dagen? När börjar det förresten? Vi börjar klockan 2 nu om en timme. Jag tog en pot i slutet, så jag slog upp mig till 81 000, vilket är personbästa för mig i den här turneringen då. Okej, var det en uppdubbling nästan, eller? Blindsen är 1 000-2 000 och average är runt 110 kanske. Men jag är med, absolut. Okej, hur många spelare är du kvar? Har du koll på det? När jag gick, det stod 49 på skärmen. Jag vet inte om de har plockat bort någon spelare till efter jag gick då. Men det är 36 priser i alla fall, så det är en fjärdedel av fältet till som ska bort nästan. Okej. Har du blivit bra på Omaha? Jag vet att du har spelat ganska mycket Omaha tidigare. Är det något du föredrar nu, eller? Jag tycker när jag spelar mycket cash game Omaha, då det blir så mycket Texas No Limit i alla turneringar, så jag har gillat att variera med Omaha i cash game. Turneringar däremot har jag inte spelat så mycket, och det är annorlunda. Men det skiljer sig rätt mycket faktiskt från cash game. Jag tycker att det är väldigt kul, så jag kommer nog fortsätta med det. Det är bra. Var det din inställning från början att du hade ett visst antal rebuys som du skulle göra? Ja, jag lyckades hålla mig under den faktiskt. Jag hade tänkt göra en dubbel i början först, och sen ha en dubbel till och dubbel add-on. Men sen bestämde jag mig för att köra short inköp och bara köpa in för 1500 i början, vilket gick bra, och sen dubbel add-on. Så jag är bara inne för 4500. Okej, okay. Ja, men det låter bra det. Vad är det för första pris? Har du tittat på priserna? Ja, det är 16 000 någonting till 36 plats, och jag tror det var 550 till ettan. 550, det hade väl suttit bra? Ja, det var mycket inköp, så en 1500 turnering med 16 000 som första prisplats där, det är mycket fint. Ja, det låter bra det. Okej, men då följer vi dig på pokernews.com på liveuppdateringen under dagen, och så... Hoppas vi att du är kvar. Spelas det inte färdigt idag, eller blir det finalbord imorgon? Nej, det är tre dagars event. Vi spelar nog ner till finalbord idag i alla fall. Vad säger vi? Vad har vi för chans att klara oss vidare till dess? Ja, jag har inte fått all... Jag har inte kollat så mycket på hur de andra ligger till och sådär med marken. Jag vet inte hur pass kort jag är, men får jag en uppdubbling eller så är jag absolut med och krigar om en finalbordsplats. Ja, det låter jättebra, Mats. Grattis då till den framgången. Hoppas framförallt att du tar lite pengarna till att börja med, och så kämpar vi mot finalbordet sen, va? Ja, det låter bra det. Ja, och så kanske ett andra armband. Alltså, är det någonting som du drömmer om? Det kommer man väl aldrig sluta drömma om. Nej, det låter bra det, Mats. Okej, men då ses vi ikväll igen sent, hoppas jag, så får vi se hur det har gått. Det gör vi, Rickard. Tack så mycket. Hej.